Nu ska vi göra varmrätten. Och det är? Det är mamma Inglas laxgryta. Så var det, ja. Och till det behöver man grädde och crème fraîche. Så, då börjar vi koka upp det. Vet mamma om att du snor hennes recept? Hon tycker det är jättekul. Oh. Hon är överlycklig. Mm, gulle mamma. I med hummerfond. Nu ska vi i med rommen. Även kallat havets guld och så hackad dill. Sen är det färdigt. Laxen då? Ja, men den får komma i senare. Ja, den gör entré i andra akten som vi ser i teatervärlden. Eller som min vän Mark brukar säga. Nu ska vi ha laxfilé. Jo, precis. Och då börjar Malin med att ta bort skinnet på fisken och skär den sen i lagom stora bitar. Vad nu det innebär. Så. Som den? Ja, typ. Laxbitarna ska sen ner i grytbasen som Malin förberett efter sin mammas recept. Och när laxen fått sjuda 10-15 minuter är den färdig att serveras. Och det väljer Malin att göra med pressad potatis, sparris, parmesan och lite kärlek. Nu är det dags. Gott ska det bli. Det tror jag säkert. Till varmrätt alltså. Mamma Ingelas laxgryta med dill och havets guld. Serveras med pressad potatis, parmesanost och balsamico vinäger.